Oh no, ni. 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 Woo! Let's talk about what the church is all about. Lesbland. Lesbland. Okej, onani. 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 Kvävning. Alltså, är allting på nu? Den är på, den rullar, den är på, ljudet var bra, micken är på, du är här. Vet du vad? Jag köpte eltandborste. Första gången. Till tänderna eller onani? Onani. Faktiskt till tänderna. Jag har leksaker. Andra. Ja, fast tandborste är nog bättre än mycket. Like legit. Jag är väldigt nöjd med mina ja, fast leksaker. Testa tandborste. Nej. Fast inte åt borsthållet dock. Sparkle! Nej, jag känner bara nej. Grejen är den att jag är lite orolig att min svärmor och de här. Jag har kommit på det. Tänk om min svärmor. Alltså tur att min svärmor ändå inte är alban. Alltså jag svär, jag hade typ blivit mördad eller något efter den här podden. Nej, det är så. Nej, men jag tänker, tänk om min svärmor hade varit alban. Alltså fattar du? Alltså vilket skam det hade varit. Ja, nästan allting är tabulagt. Som för det mesta för vi pratar om. Ja. Vi snackar om att pulla liksom. Det är kul. Så thank god, min svärmor är svenne. Och ganska hippie. Thank god. Det är bra. Fast det är fortfarande pinsamt. Är det bara jag som är alban för alban just nu? Typ jag bryr mig inte om mina föräldrar för jag vet att mina föräldrar inte lyssnar. Mina syskon lyssnar så att det får ändå vara lite. Ja, inte din mamma lyssnat. Hon har lyssnat på något avsnitt och hon tycker att vi bara, vem är den Felicia? Vem är den Felicia? Och sen så tyckte hon att vi pratar för mycket sex och sex är privat. Så enligt henne, vi kan spela in podden, men vi behöver inte lägga ut den, tyckte hon. Typ såhär, kära dagbok. I love my mommy. Kul. Ska vi? Yes, vi ska. Är du pepp? Ja. Inte Jesper idag. Jag försöker. Du får det framstå som att jag är jättetråkig. Och du bara. Typ påminner mig om att jag spattade ditt fel. Lord. Okej, 3, 2, 1. Hej och välkommen till Lesboland podd. I veckans avsnitt med er. Jag, Blondie. Och jag, Trin. Hello, Trini. Jenna, Jenna. Nu ska vi skippa mestadels den här comeback-delen för att vi redan har kört in en podd som gick åt helvete. Men vi har sammanfattat allting vi har gjort och varför vi inte poddat. Men det får ni inte veta för att den podden är vi tog den på förra podden sen att den inte kom ut och den inte var lyssning... Hörbar. Hörbar heter det. Jag råkar trycka på en knapp. Någon knapp. Eller snurrar. Det är många knappar alltså. Alltså det är för många. Men grejen är den att jag skickar den till alltså ljudproducenter som jag känner. Och jag har skickat den till flera. Om de kan rädda den. Åtminstone relativt lyssningsbart. De bara så gumman. Så vidare i öronen liksom. Ja, det enda de sa är bara gumman. Lättast är bara spela in något nytt. Alltså det går inte att rädda det. Vissa toner är för. Det går inte liksom, den kan inte förtydla vad vi säger. Och jag tyckte det var en av våra bästa podd. Det var kul. Alltså, och det var väldigt terapeutiskt. Ja. Det är också klart om man säger så eller inte. Jag, inte svensk. Jag no shit about shit. Jag tyckte att Trin, jag var så stolt över dig. Jag var verkligen stolt över dig. Vi kanske spelar in den lite längre fram. Samma tema. För om vi spelar in den nu.
Hi girl, hi. Bye girl, bye. Jag älskar emojierna på Snap. De har den, det står hi girl, hi. Jag bara, oh! Inte sett, inte koll. Jag älskar för det. Men jag sa liksom, jag har inte haft koll på mina sociala medier för 5 år. Alltså nu senaste 2 veckor. Så jag började plugga här, bara, jag har inte tid att andas, jag har inte tid att äta, jag har inte tid att sova, jag har inte tid att umgås med vänner, jag har inte tid att festa. Den är synd, jag har inte tid att festa. Jag har inte tid att... Man kommer fan ifrån sitt liv ibland. Ja, och nu känns det liksom, men vad är det för liv? Det här livet var inte den jag hade när jag var 23. Det här känns inte bekant. Det här livet man får när man är 24. Ja, jag bara... Det trivs, 24 några dagar. Jag trivs inte som 24 år hittills alltså. Åh, oh, jag trivs inte som... Jag blir fan 30. Nej, vad blev jag? 34 blev jag. Fast... 34. Du vet, jag känner mig så här gammal ibland. Alltså? Ja. Men jag tänker så här, jag kommer fan aldrig bli mer yngre än vad jag är idag. Nej, jag kommer bara bli äldre. I'm old! Gammal som gatan, gammal som gatan. Oh my god. Varför är du så dött nu? Det är jag som är gammal. 6 år tills jag blir 30. Sex år innan jag blir 40. Lord. Oh. Tänk att du om 6 år så har du 40-årig vän. Like 40 år. Ja, 40-åriga vänner nu också. Jo men, bestis. Okay. Fuck you om du säger att du har en 40-årig bestis. Jag ska vara din äldsta bestis. Jag måste vara din äldsta, din någonting bestis. Vi kan säkert hitta en massa titlar till dig om du vill. En hel sån radda på att... I feel good. Lätt. Jag är stressig. Känns att livet är väldigt jobbigt ibland. Ja, ah, tänk att jag är fucking hemlös snart. Det stressar sönder mig. Men. Det finns alltid värre. Jag kan ju vara pundare på köpen. Jag har ju varit hemlös en gång. En period. Och det var nog den jobbigaste tiden i mitt liv. Och jag tror det är det som gör att jag har ångest. Alltså just nu, jag har ångest hela tiden. Is my story so fucking boring? Alltså, nej men alltså. Ja men gud, alltså ett boende liksom hem, det är ju liksom en av de basala trygghetsgrejerna, så basala behov som människor har. Och det är liksom... Men jag letade nu efter lägenhet. Jag snackade med en tjej. Hon hyr ut sin 3a. Hisingen, minst ett år. Och hon ville ha 2 månaders deposition plus 4. Det är 36 000 kronor. Och vet du vad hyran ligger i det området? 6 000. Hon tar fucking dubbelt. 36 000 kronor. Ska jag fucking pimpa ut min tjej för att ha råd att bo någonstans? Jag kommer inte pimpa ut. Bara, älskling, kan inte du gå och knulla någon för lite cash? Det är som jag hade planat att jag skulle skaffa en 20 mamma för att jag bara... Jag gillar lyx. Why? Alltså vilket, och just det, och grejen var att hon ville inte ha kontrakt, för hon ville ju hyra ut den svart. Mm-hmm. Och då blev det såhär, ska jag ge dig 36 000 kronor och jag har inget kontrakt? I may be look blonde, but I'm not stupid. Det är liksom så standard, det är väldigt många som blir påsta. Och sen när man kollar, alltså alla lägenheter, de hyr ut ett rum. För 4 000 till 6 000 kronor. 8. Och du vet, så fort de ligger... Och just det! Blocket igår. Det var ett pyttelitet rum. Där det fick plats med en säng. Alltså du såg ut som en fyllecell. Fyllecell är större liksom. Ja men typ. Alltså det såg ut som ett fyllecell. Fyllecellen är ganska stora. Ja men okej, ett fängelserum då. Jag tror mig, jag har smugglats in en gång ut. I en fängelse. Öppen asfalt.
hade jag. Alltså det såg ut som ett fucking fängelse. Det var en enkel säng, en nattduksbord. Och jag vet inte ens om det var ett pyttelitet fönster. Och så stod det så här ett mysigt rum. Då blev jag så här, om man bara lägger ordet mysigt, är det värt mer? För att it was like shitty. Mm. Alltså seriöst, jag hade inte ens låtit mina kläder vara där. De hade blivit inte tänkt. De hade inte passat på mig. Vad ville de ha för hyra på den då? Sex. För den hette Music Room. Men den heter ju vad fuck man skriver själv. Det är väldigt mycket om läget och... Mm. Fast det är inte ens bara läget. Alltså det är bara dyrt överallt. Och det här med, vet du, för jag bor ju som inneboende. Mm. Och det är gjort nu 2 år. Mm. Och jag bara... Jag kommer ju kunna bo kvar minst 2-3 år till. Ja. Men jag bara, då kommer jag min på kö-grejen. Mm. Så då har jag varit, ja, nu har jag haft kö 2 år. Mm. Jag kommer ju ingenstans med det. Nej. Alltså 5 är ju det minimala. Man behöver minst 5 år. Och jag bara, kan man inte typ spara ihop en liksom insats för 3 år? Fast de har ju, jag gjorde det klart med det, men de har ju höjt nu. Var du tusen att köpa en liten lägenhet på en sån? Ja, fast hur liten är det? Liten. Eller på en sån hyta. Kanske det där lilla mysiga rummet. Så ja, någonstans så har man faktiskt lite lust att göra ett, inte grovt brott, men ett litet brott. Och sitta inne kanske 1 år, mellan, du vet, de här dagarna. För du får mat. Du får boende. Du får hobbys. Du får utbildning. Och fan, och här sitter jag och stressar. Jag vet. Jag bara, fan. Kan åka in för ett år. Ja, men typ. Jag vet ju, när mitt ex satt inne på öppen anstalt. De hade hobbys, de hade kossor, de gick runt och de hade minigolfbana och fotbollsbana. Och de hade fucking bastu och solarium och check. Och jag bara, vad gör du? Jag bara, jag är jättestressad från jobbet för att kunna träffa dig. Han bara, solen eller lön? Mm. Jag bara, och du har fucking gjort ett brott. Mm. Ja. Life is not fair. Och jag känner bara att good people get fucked. Mm. Bad thing happen to good people. Men jag var rädd att bli hemlös. Dock jag kommer aldrig vara hemlös. Jag kommer alltid kunna flytta hem till min mamma. Och Nathalie har ju erbjudit sig. Hon går ju 2. Hon har erbjudit sig 1. Jag kan ju mellanlanda hos henne. Jag kan hyra hennes rum och så. Och jag är jättetacksam att jag känner att jag kommer åtminstone inte bo i en skokartong. Liksom. Ja, nej. Sen är ju frågan, vilken skokartong ska jag ta den från Prada? En liksom skokartong vill jag ha! Det vill jag. Och så folk undrar. Tillbaks till honom ni, känner jag. Jag behöver fan hon är nera nu för att släppa allt det här pressen. Ja, snacka om deprimerande saker också. Hon bara, nej. Vi pratar om onani. Det är en kuligare grej. And we're back. Jupp. Ja. Nu har vi ett väldigt deprimerande samtal under pausen här. Så det kändes bra att komma tillbaka till... Om hemlöshet. Ja. Så det känns bra att komma tillbaka till... Och när är de hemlösa? Nu är det så här jävla dum blondig fråga. Du är väldigt dömande. Nej, men jag menar liksom ut offentligt. Är de hemlösa så är de offentligt. Alltså bo ut. Kanske gör det i offentliga toaletter då. Mm. Mm. Vad näs idag. Ah, ja. Och när ni.